Hallå, välkomna. Guten heute, alle Leute. Så sitter vi här igen och ska se om vi kan få till ett litet program på kanalen SOA70. Kanalen som växer ibland. Så att vill du trycka på och prenumerera så är jag väldigt tacksam. Vad ska vi prata om idag då? Ja, det finns hur mycket som helst att snacka om, så att det är väl bara att sätta igång. Och vi hör ofta folk prata om stora okända krafter som styr i världen. Allt från mystiska icke-existerande sekter till svarta demoner som håller hela världen i sitt järngrepp. Illasinnade som aldrig vill något gott, enbart är som svarta onda skuggor från helvetets skält. Du, jag tror inte på sånt. Det finns en massa konstiga gubbklubbar med ritualer och barnsligheter. Men jag tror det mer är en förströelse och en ursäkt för att komma hemifrån en stund och få ett par bira. Det är inte konstigare än att golfgänget firar en hole-in-one. Men finns det onda människor? Tja, frågar du Dr. Martin Luther King, Mahatma Gandhi, Moder Teresa eller Dalai Lama, så blir svaret nog nekande. För dessa personer, de vill tro alla människor om gott och att det finns hopp för alla. Inte heller detta tror jag obetingat på. Jag vet av egna professionella erfarenheter att det finns genuint onda, djävulska människor som i sitt psykopatiska tillstånd inte bryr sig ett skit om vad som händer med andra. Bara det gynnar dem själva. Jag såg med yttersta avsmak häromdagen att Netflix gjort en film om avskummet Clark Olofsson. Det är vedervärdigt. Men denne skitbuse och våldsgangster till lika storlangare av dödligt knark har någon form av hjältegloria hos vissa individer utan innehåll i huvudkontoret. Främsta knickebockarna där är ju mentala invalider inom media och filmvärlden. De är inte friska helt enkelt. Men att göra Clark Olofsson till någon form av hjälte inför ovetande ungdomar och naiva vuxna, det är vämjeligt. Det är ungefär som de proppskåp som springer omkring med bilder på sina t-shirts av massmördarna Che Guevara, Mao Zedong och Lenin. Bara för att ta några exempel. Se inte Netflix-serie om denne psykopatgangster och skurk. Jag har haft med honom att göra vid olika ingripanden och jag kan intyga att det är ett fullblodsas. Han förtjänar noll av erkännande och uppskattning. Man kan bara hoppas att hans skapare inser sitt misstag snart och återkallar det misslyckade exemplaret. Glädjande nog så såg jag också i samma andetag att Netflix aktier och kundantal störtdyker. Väldigt bra. Karma, det är det bästa vi har i världen. Det visar sig igen och igen och igen. Vi har ju en fabläs för att så fort exempel på onda människor ska räknas upp så vet vi vilka namn som kommer fram. De är från historien, de är alla lyckligtvis döda sedan länge och ja, dessa nästan människoliknande varelser var i själ, hjärta och uppenbarelse genuint onda. Hade de samtliga avlidit vid födseln hade det gjort världen en mycket, mycket stor tjänst. Några av namnen behöver jag knappt ens nämna. Du kan dem alla. Hitler, Stalin, Mussolini, Mao Zedong, Pol Pot, Idi Amin, Vidkun Quisling, Himmler, Mengele och så vidare och så vidare. I en lång rad av existenser som man måste undra varför de ens blev till. Vänstern älskar ju att gapa om allas lika värde. Men meningen är från början felskriven. Det ska egentligen vara allas lika värdighet och det ser det blir något helt annat. För långt ifrån alla har nämligen det. De namn jag till exempel nyligen räknade upp, har de värdighet? Nej, självklart inte. Har en pedofil som plågar, våldtar och skadar små barn för livet en värdighet? Om någon svarar ja på den frågan så behöver den personen seriös vård. Du ser lätt att dessa onda avfällingar givetvis inte passar in i flosken allas lika värde. För det är helt enkelt en omöjlighet. Det vidriga fläsktjockismonster som mördade unga flickan Engla i Sverige för flera år sedan. Vill du klistra på honom den etiketten?
lika värde. Kanske finns en del som gör det. Men sorry, jag hör inte till dem. Vill jag göra enbart ett program om ovärdiga människor genom historien och fram till våra dagar? Ja, då fick jag hålla på i många, många, många timmar. Men de förtjänas inte att uppmärksammas. Däremot att minnas som stora varnande exempel. Vad sa till exempel hela världen efter det att andra världskrigets fasor äntligen kom till slut? Vad sa man? Jo, att aldrig mer fick detta hända. Aldrig mer. FN bildades för att se till att det löftet skulle efterlevas. Utan att fördjupa mig i det allt för mycket. Hur tycker du att det stora löftet har funkat hittills i historien sedan andra världskriget? Finns det onda, djävulska människor idag? Absolut. Har de dessutom bottenlösa plånböcker så har de en makt över andra som inte kan vara sund och korrekt. Exempel på detta är ju dessa dagar Big Pharma och Big Tech. Båda anser jag i grunden vara en idé som ska tjäna alla människor på vår jord. Men återigen, är det så? Den enorma läkemedelsindustrin som alla jordens länder nu måste hitta ett sätt för att kraftigt reglera och framförallt kontrollera. Den gigantiskt stora IT-tech-världen som snart är inopererad på riktigt i alla människors hjärnor. Inga datachip än, gudskelov. Men det räcker ju att titta på alla, barn som vuxna, som inte kan lägga ifrån sig sina satans mobiler i ens 5 minuter utan att uppvisa samma symptom som om man tar bort flaskan från en alkis. Jag ser föräldrar ständigt och jämt som låter mobiler vara barnvakter. Ungar i barnstol, kanske inte ens 1 år gamla, sitter och flipprar framför skärmarna. Jag tycker det är avskyvärt. Det som ännu värre är, vid ett sådant beroende som Big Tech skapat, är det såklart den enkla vägen till påverkan av hela den mänskliga fårskocken som vi låtit detta utvecklas till. Jag gillar teknik och bättre prylar, tror inget annat. Men detta är nu långt över gränsen för vad som är nyttigt. Kina är verkligen inte något föregångsland alls. Men jag kände ett sting av sympati när jag läste att landet vill begränsa mobilanvändning, särskilt för unga. Ja, banne mig. För nu ska jag låta en riktigt gammal och mossig. När såg du senast ungar på skolgård som hoppade hage eller hopprep eller småkillar som spelar kula? Vad är nu detta, säger alla under 40. Tja, det var en tid när det uppväxande släktet umgicks med varandra, lärde sig den sociala koden, skaffade vänner och lärdomar för livet. Idag ska tydligen brajrökare i Kalifornien, USA, stå för den varan. Nej du, så förbanne mig. Men nu har vi kollat lite på vilka avarter till förtryckare, diktatorer, despoter och samhällsförstörare vi haft förr i världen. Lärde vi oss något? Såg vi till att aldrig mer får det hända? Svara på det du. Min respons är att människan tycks helt inkapabel att någonsin få in något vettigt i skallen och dra slutsatser av det. För vi har verkligen en ansamling vedervärdiga människor som även nu knallar runt i full frihet. Märkligt nog. De äger tillgångar större än von Ankas kassavalv. De är samtliga fulländade psykopater och du måste veta dess innebörd vad det är för att förstå vad jag menar. Det betyder inte att de hoppar runt dräglande som med ögonen rullande i skallen. Inte alls. De är oerhört skärpta och fokuserade. Men enbart på sina egna jag. Folk runt om dem är helt onödiga och tar bara upp plats. Vi kan lätt undvaras i deras önskade världsbild. Exempel på detta. Ja, en av de människor som jag avskyr allra mest är Jeff Bezos, den fånflinande Amazon-despoten som på fullt allvar anser att det är för många människor på vår jord och vi som tillhör det överflödiga avskrädet kan skickas ut i rymden. Han har sagt det.
så att jorden kan befolkas bara av sådana som han. På ett sätt är han ju värd en mustaschen. Eftersom Amazonäcklet vill skicka ut många, många fler från jordens yta än någonsin österrikaren funderade på. Därefter har vi den just nu levande största arvtagaren av Adolfs tjänstetestamenten. Den absolut fullständigt vedervärdige Klasse Schwab. En person som ser ut som klädd i SS högtidsuniform. Bara han visar upp sitt dropi hängnylle. Detta är en på fullt allvar helt livsfarlig individ. Han är inte politiker eller militär, men har ändå fått ett inflytande som en frisk värld omedelbart skulle befria honom ifrån. Ett lämpligt jobb tog det vara som hackare i en sibirisk saltgruva. Eller varför inte i Afrikas omänskliga gruvnäring, där små svarta barn under slavliknande förhållanden tvingas gräva fram material till miljötalibanernas batteridrömmar. Vi får hoppas att efter valet behöver Märta Stenevi enbart bry sig om en enda batterileksak för att hålla henne sysselsatt. Ja, arma pryl, men någon måste ju göra det. Jag lider med den. Ett annat av mänsklighetens gissel är såklart George Soros. En existens som med sina pengar ställt till åtskillig oreda i världen. Gemensamt för sådana här är också alltid min tanke att de goda människorna går åt först. De värsta avarterna på jorden verkar kunna leva för evigt. Det är märkligt. Vad har jag mer att demonstrera mina teser om och över? Ja, det är inte mystiska sektklubbar som samlas med blodsoffer på menyn som ställer till det för världen, utan helt vanliga, vidriga, motbjudande människor. I denna uppställning intar megafästingen Bill Gates en särställning. Märk väl att jag aldrig kallar folk jag avskyr för apor, svin och andra djurepitet. Helt fel. Man ska inte förolämpa dessa fina djur. Fästing däremot har i vart fall jag inte hittat en enda vettig funktion för. De är helt och fullt enbart skadeinsekter som ställer till ett elände för såväl människor som djur. Alla vi som har hundar till exempel vet vad jag talar om. För att inte tala om sjukdomarna som de sprider. Det finns en kille jag verkligen gillar på tuben. Han är så frispråkig och fräck att man piggnar till varje gång han går loss. Han har kanalen Salty Cracker och jag kan varmt rekommendera honom. Han ser egentligen ut som en stollig hippie, men jag försäkrar att han är något helt annat. Och en svada dutades like, det har han verkligen. Det är en underbar sten i skon på hela vänsterlib-gänget runt hela världen. Han går stenhårt åt dem och som sagt, är du hyfsat på engelska, kolla in honom. Det är uppfriskande, det lovar jag. Nu senast så tog han sig an den vedervärdige Bill Gates, mannen som sprider sitt gift över världen, som snackar som om han vore stor expert. En skojarcharlatan är det mesta han är. Han har tjänat miljarder på sitt operativsystem som aldrig ens varit särskilt bra. Snackar om att bekämpa virus, men han kunde inte ens hålla våra datorer rena från just det. Jämför med Mac, där finns inte det problemet. Varför? Nåväl, i ett av hans senaste program gör Salty Cracker-processen kort med den vedervärdigen. Länk till det avsnittet hittar du här nedan. Han redogör för vad Gates har uttalat sig om när det gäller fortsatta öden och äventyr med vacciner. Det är skrämmande att höra. Gates hoppas jag vår skapare kallar hem för konsultation snart. För hans roll på jorden bland oss andra är icke önskvärd mer. Persona non grata. Han är en galen, psykotisk despot som enbart har sitt egna väl och 50-11 tons ego för sina ögon. Tanten hans var ju smart nog att lämna honom också när det framkom vad som förevarit på superpedon Jeffrey Epsteins Lolitaö, dit många av de allra värsta krypen i världen åkte för att förlusta sig med småflickor. Vi hoppas innerligt att sanningen kommer fram. Men det är så vämjeligt att man får vara glad man väl aldrig träffa på dessa människor på riktigt.
För i så fall så kommer vi båda att få ont. De på ett ställe och jag i näven. Gates köper ju upp bland annat all åkerjord i USA. Det finns självklart ett syfte med det. Jag begriper inte varför inte landet lagstiftar mot sånt. En sån som Gates ska avväpnas, hans tillgångar konfiskeras och han själv sättas på fästning. Han hör inte hemma bland oss andra. Nåväl, krypet Jeff Bezos är ju inne på att det är överbefolkat på jorden. Ut med lössen i rymden bara. Gates har ungefär samma tankegångar. Men på ett sätt är denne turbochef mer galen och farligare. Så varför åtgärdas han inte? I artikeln som Salty Cracker tar upp kan vi ta del av följande och jag återger det här översatt efter bästa förmåga. Men det bästa du kan göra är att se hela det här avsnittet i länken nedan. Artikeln är från 7 maj. Bill Gates är ingen vetenskapsman. Bill Gates är ingen läkare. Men han försöker trixa med reglerna. Han avslöjar sina otäcka tankar och planer att sidsteppa regleringar av innehållet i mRNA-vacciner. Bill Gates är en globalist som tror på reducering av världens folk. Klart och tydligt eftersom han sa, citat, vi har en befolkning nu i världen på 6,8 miljarder människor. Det är på väg upp till cirka 9 miljarder. Om vi nu gör ett riktigt bra jobb med nya vacciner, hälsovård, reproduktiva hälsotjänster, skulle vi kunna sänka det med kanske 10 eller 15%. Slut citat. Frågan är öppen och fri. Vad i hela helvete menar Karlsloken? Hör och ser du något som både jag och Salty Cracker möjligen missar i den stora dataprofetens visionen? Tala gärna om det för oss i så fall. Och återigen, hör du vad denne dåre säger? Att det är för mycket folk i världen och om bara han och hans anhang får göra fina jobb med sina vacciner så kommer man sänka antalet med 10-15%. Och så får han tid i rutan att sitta och framföra sånt. Jag trodde vi hade fått nog av folkutrotare. Hade jag och så många andra helt fel? Men som sagt, kolla länken nedan och hör honom själv uttala sig. Det är inte jag som sitter och valsar. Det finns inspelat på här nere. Och reportern i det här inslaget frågar, betyder det att vi kan få vaccin mot saker som cancer, mot AIDS, mot allt? Bill Gates svarar, inte omedelbart, men drömmen är ja. Mycket av finansieringen för dessa mRNA-företag är till cancerrelaterade vacciner. Och en del av det underbara i det är att även om du försöker attackera i cancern har som du vet bara ett litet antal människor det. Det är väldigt lätt att ändra instruktionerna i vaccinet. Du behöver inte bygga en helt ny fabrik för det. Du skriver bara in dessa siffror. Och förhoppningsvis så konstaterar bara tillsynsmyndigheten att att du ändrar bara så lite, okej. Fortsätt bara, bryr inte om det, bara kör på. Det är ganska bra för cancer där resultatet om du inte behandlar patienten är mycket dåligt. Det är inte friska människor du behandlar. Så när folk tittar på de tre mRNA-företagen CureVac, Moderna, BioNTech och vet att de var och en har cancergrupper som de är mycket exalterade över så kan de fortsätta det här arbetet. De kan också göra mediciner som har varit dyra proteinläkemedel som tillväxtfaktorer och de kommer att försöka göra en hel del vacciner. Så ja, det är ett mycket enklare sätt att göra vaccin eftersom du säger åt kroppen att tillverka spikproteinet och sedan låta immunsystemet känna igen det och göra sig redo att attackera det. I motsats till att du faktiskt stoppar in spikproteinet. Vad menar han med att man stoppar in? Är det någonting som har varit och hänt och skett? Ja, frågan är fri. Du måste göra det ovanpå något annat och försöka ta reda på vad det är. Det blir en slags framgång eller bakslag. Fabriken för mRNA är ganska generisk.
Pfizer under ett typiskt år före pandemin tillverkade 200 miljoner vacciner på ett år. Goofy-vaccinet tjänade de 1,5 miljard på under det första året. Uppskalningen av den tillverkningen gjorde att deras kostnad per enhet i början låg på ungefär $60 per enhet. De kanske inte vill erkänna det, men förmodligen är priset idag nu under $5. Och då vill jag inflika. Fattar du som lyssnar på detta vilka oerhörda vinster som dessa spolarvätskor inbringar till Big Pharma? Till sådana motbjudande individer som Pedobill. Vad tycker du om det? Jag såg bekanta häromdagen som var överlyckliga för att de hade fått fjärde upppumpningen. Samtidigt talade de om att de har haft virus 2 gånger. Samt att sista pumpen gjort dem sängliggandes. Spelar ingen roll, för glad är man. Halleluja, ärad vare Gud i höjd. Ursäkta om jag ställer mig lite undrande. För min enkla fråga igen är som alltid. Vad är det som du fått i dig som du är så själaglad över? Snälla, berätta för mig som tydligen är inte bara lite utan ordentligt trögtänkt. Jag begriper inte det här. Den enkla frågan, vad är det du har fått i dig? Och om du ångrar det kan du ta bort det. Om du checkar en Alvedon så kan du titta på innehållspacksedeln och se exakt vad det innehåller. Vill du veta ännu mer så går du till läkemedelsbibeln FASS. Och där kan du läsa precis rubb som stup om alla läkemedel. Var i FASS står det om de här vätskorna som man har dragit i miljoners människor? Tala gärna om det för mig. Jag är idel öra. Mycket uppmärksam ska jag lyssna. Gates fortsätter. Läskiga saker detta om du tänker efter. Speciellt om du vet något om systemuppdateringar i det digitala rummet. Med det avser han troligen när man alltså testar dem här i labb. De fungerar sällan felfritt. Hoppsan. Lyckligtvis i det digitala rummet leder dessa brister inte till något annat mer än ett besvär och kanske förlorade intäkter. Men om du pratar om att uppdatera något med mRNA-teknik som smugits förbi och runt myndigheterna, då kan konsekvenserna bli katastrofala. Ja, de tänker mer tydligen på vad som kan bli katastrofalt om man försöker slingra sig förbi myndigheterna. Men de här människorna som har fått i sig då, pratar man om dem? Jag hör och ser inte ett ljud om detta. Men det vet vi ju vad vi är värda i sådana här människors ögon. Vi är inte ens en strandsandloppa. Och min kommentar måste ändå vara att han snackar om att få fixa och trixa lite med vaccinkoderna. Lite grann bara. Utan att myndigheterna ska bry sig. Är det en märklig inställning? Ja, du kanske inte tycker det. Men jag får nog räcka upp handen och säga att jag tycker att det är lite märkligt. Vi kan inte hålla på och experimentera med människan som försökskaniner. Hur som helst, det blir färre och färre människor som litar på Bill Gates och tycker att gubben ska stå i spetsen för allt detta. Än mindre om det överhuvudtaget ska få vara så. Hur kan en snackpåse utan några som helst kunskaper annat än att räkna upp hur många nollor som finns i hans bankkonto få denna position i världen som gäller allas hälsa och framtid? Framförallt kommande generationers. Hur mycket makt anser du världens Gates, Sorosar, Klasse Schwabbar och Kalle Biltar ska ha? Hur många ledare i fria världen behöver vi som Mr. Magoo Bidén, Macaroni eller Trudelutten? Är dessa halte och lesbe verkligen de bäst skickade till att få vår värld att bli det som Churchill och miljoner andra människor önskade och hoppades på efter det att världshistoriens värsta konflikt äntligen fick ett slut? Dog 55 miljoner människor för att sådana här rännstens existenser återigen skulle kringränna vår mänsklighet och frihet? Frågar du mig? Så är svaret nej. Aldrig så för hela själva faraos helvete heller.
Aldrig. Här så till sist några kommentarer från människor som har sett det här programmet som Salty Cracker har och orkat lyssna på Pedobills oreranden. Nummer 1. Gates är en ond jävel. Inget han rekommenderar gäller att rädda liv. Allt handlar om befolkningskontroll, det vill säga död. En till. Låt oss se. Killen som inte kunde hindra våra datorer från att regelbundet krascha med en blue screen of death kommer att hjälpa till att manipulera vårt DNA. Skojar du? Stick åt helvete, Bill. Återigen en kommentar. Hela denna serie av vacciner är skräp. Rekommenderar att vi inte använder befolkningen som försökskaniner. Så tar vi en till. Han kan använda på sin egna familj det som han anser är avsett för min. Ytterligare en röst. Visst hörru, inte går något någonsin fel med programuppdateringar. Det är ju bara ditt liv vi pratar om nu. Bara några knapptryck. Oj, oj, oj. En till. Han lyste upp exponentiellt i slutet av samtalet när han nämner siffrorna för vad vinsten är. Vilken sjuk fan. Han sa, det kostade cirka 60 dollar per vaccin i början, men efter goofy kostade det runt 5 dollar. Varför går han fri när vi alla vet att detta får regeringar att allvarligt skada oss? Ja du, se där, en liten titt på en av världens värsta människor. Rik som satan, men med ett sinnelag ingen vanlig människa borde vilja komma i närheten av. Rik eller fattig? Karn säger på fullt allvar att får han och hans galna vetenskapsnissa bara hålla på ett tag så blir jordens befolkning mindre. Kanske den borde bli. Men det finns ett gammalt beprövat sätt som borde återupplivas. Adamsons. Jag tror de flesta av er vet vad Adamsons var. Det finns fortfarande idag. Det har vi heter väl andra namn de där små paketen. Hade morsorna och farsorna till de individer vi kikar på i det här programmet använt sådana vid varje tillfälle? Ja, då hade världen på riktigt varit ett bättre ställe. Och du som vill göra skillnad, bojkotta allt som sådana här mänsklighetens gissel håller på med. Lätt att säga kanske när vi vet att bland annat Sveriges så kallad politiska elit åker på allehanda klasser svabbkvastmöten och andra sektträffar runt världen regelbundet. Och den största glappkäften där verkar fortfarande vara Kalle Bildruta. Det är märkligt. Jag trodde han hade avgått för länge sedan. Låt oss alla befria världen från dessa galna demoner. Det handlar inte om mystiska illuminati eller ännu mer korkat som vissa stollar snackar om. Kabaler! Vad fan är det för enastående trams? Nej, det är som alltid människor i maktposition på grund av deras förmögenheter och inflytande. Inte sällan via högst personliga tillkortakommanden som andra nyttjar för sin vinningsskull. Sexuella avvikelser tjänar där som alltid säkert en stor roll. Svårare än så är det inte. Men följderna blir allt mer allvarliga. Vi måste bryta upp dessa unioner politiskt. Antitrustlagar är ett utmärkt medel som skulle göra hela världen en stor tjänst om de användes fullt ut. Avsevärt mycket viktigare än någonsin ett snöpt, trött och verkningslöst FN och dessa överbetalda, icke-presterade latmaskar. Så där ja, nu har vi löst några problem igen. Världen kan bli ett bättre ställe om vi bara sparkar ut de största idioterna. Det tror SA70 på helhjärtat. Tack för idag. Kul att du tittade in. Vi ses igen om du vill. Good.